Elina och Mattias har förenats i äktenskap idag. Men det är inte bara två personer som har förenats, utan det är två släkter också. Och det som har slagit mig är hur mycket konstnärlighet det finns i de här två släkterna. Det är musik och film, det är träsnideri, fotografering. Så två väldigt konstnärliga släkter. Och riktigt hur jag passar in vet jag inte, men det är roligt att vara här i alla fall. Nej, jag skulle vilja säga några ord till er båda. Jag börjar med dig, Elina. Jag har funderat på vad som har varit viktigast i ditt liv så här långt. Jag har kommit fram till 3 saker. Det är musik och vänner och skönhet. Jag har några bilder i huvudet jag skulle vilja förmedla för att illustrera det här. Den första bilden gäller musiken. Och den är från en tid innan jag ens var född. Min mamma satt med stereohörlurar på sin runda mage och spelade teleman. Och sa, det ska bli ett musikaliskt barn det här. Och det blev det. Och du var inte ens ett halvår gammal när du började banka på pianotangenterna. Med ögon stora som klot, helt uppslukad av det. Du hade hittat musiken. Eller om det var musiken som hittade dig. Och sen dess har det varit en väldigt stor del av ditt liv. När det gäller vännerna så tänker jag på ett födelsedagskalas för väldigt många år sedan. Ni hade så roligt, du och Maja och Mika och Charlotte och Hilda och Malin. Och jag insåg inte då att ni skulle förbli vänner för livet. Men så blev det. Och sen utvidgades vänkretsen i Linköping. Och du fick nya vänner här i Stockholm genom musiken. Sen har vi det här med skönheten. Jag har alltid varit väldigt svag för sånt som är vackert. Stora slott och kyrkor och fina frisyrer och vackra klänningar. En bild jag har här när jag var 2 år gammal. Jag sprang omkring med en Mozart-peruk på huvudet och lekte operasångerskor. En annan är från när du var ungefär lika gammal och satt i din mormors knä. Du beordrade hennes halsband. Jag hade guld, sa du. Ja, sa mormor. Är det äkta guld? Och sen har vi den här gången när vi vill åka på tältsemester med barnen. Du var kanske 5 år då. Matilda tyckte det var en bra idé. Men kommer du ihåg din kommentar? Ja. Ja, det låter väl bra, men egentligen föredrar jag lyx. Och idag så har de här 3 elementen, musiken, vännerna och skönheten, knutits ihop. Jag har gift dig i en jättevacker kyrka till fantastisk musik och alla vänner var där. Och själv var du vackrare än någonsin. Och så sitter vi här i denna storslagna lokal. Men det största av allt förstås idag var ju att du fick din Mattias. Mattias, några ord till dig också. Jag har inte sett lika mycket av dig förstås, men jag gillar det jag har sett. Ambitiös och arbetsam, jobbar mycket och har en massa andra projekt på gång. Jag förstår inte hur du får ihop det riktigt. Men för mig är inte det viktigaste. Utan det viktigaste är att du gör Elina glad. Och det gör du. Det vackraste ljud jag vet är Elinas skratt. Och det här skrattet försvann ett tag. Men när jag ser er 2 tillsammans så märker jag att det är tillbaka. Mattias, du har givit Elina hennes skratt tillbaka. Och det är allt jag kan önska av en svärson. Och nu ska ni bygga er framtid tillsammans. Och då önskar jag er all lycka och väl. Och så tycker jag att vi på nytt skålar för brudparet. Skål, Elina och Mattias.